So welcome to Tobias Vasken. Sorry, because the presentation description on the site said it would be in English, or it hinted at that, but I'm actually going to do this presentation in Swedish. So if you don't know Swedish and you're dying to talk symphony, come look me up later and I'm happy to talk to you. Right, so a little bit about me. Fredrik did a good job presenting me, I think, so don't believe everything he says. But I'm on Twitter, Tobias Kostan. So if you want to have more information about this talk, follow me because I'm going to tweet out all the references and all the slides there. So daytime I'm working at this startup called Smartbook, and I'm doing the presentation in English, right? So so Smartbook är en tjänst för tv-serier. Så jag är själv en tv-serienörd, jag kollar på alldeles för mycket tv-serier. Så jag behöver en tjänst där jag kan följa de här. Smartbook är en sån tjänst. Så vi kör en drive här på Drupal Camp idag. Där alla som går in och registrerar sig på smartbook.se kommer få direkt tillgång till vår betatest nu. Så ifall ni gillar tv-serier så gå in och registrera. Självklart så är Smartbook också byggt på Symfony. Så varför ska man bry sig om Symfony? Till att börja med så har ni inte så mycket val. Drupal 8 som kommer att släppas nu i höst kommer att bygga till stora delar på Symfony. Och det gör de därför att Symfony är bättre än Drupal, helt enkelt. Grunderna i Drupal har växt fram organiskt och kanske inte haft jättemycket översyn. Så man slänger ut grunderna underredet i Drupal och bygger det på Symfony-komponenterna istället. Symfony är mycket mer flexibelt, mycket, mycket snabbare och har en annan approach till hur man bygger webb. Med Drupal så laddar du ner din sajt och sen så börjar du bygga lager på Drupal när du ska bygga din sajt. Så du tar det som Drupal genererar, implementerar en hook, whatever, alter och börjar alternera det som Drupal spottar ut sig. Med Symfony istället så går du in direkt i källan och gör att Symfony genererar det du vill ha direkt. Så du behöver inte den här overheaden. En annan stor fördel med att lära sig Symfony redan nu, innan Drupal 8 kommer ut, är att alla de här projekten som jag ser uppe på något sätt bygger på Symfony. Så vi har stora CMS som Drupal 8, PHP BB4 kommer bygga på Symfony. Det är också bibliotek som Doctrine till exempel som kommer bygga. Så bygger den idag på delar av Symfony. Så genom att lära sig Symfony-komponenterna redan nu så kan man gå in i de här projekten och känna sig som hemma. Så det kan låta lite konstigt att både små små bibliotek och stora CMS bygger på samma sak. Och det är konstigt ifall man ser Symfony som ett ramverk. Men Symfony 2 är inget ramverk. Och det här är så en nörd uttrycker det. Symfony 2 är istället en samling komponenter. Det man har gjort är att Symfony 1 så har man kollat på vilka delar har vi i vårt ramverk. Vad kan vi bryta ner det till minsta beståndsdelar och göra som komponenter istället. Så vi har konfigurationshantering, vi har routing och så vidare. Så det har Symfony tagit från sitt ramverk och bryter ner i små beståndsdelar som man kallar för Symfony komponenter. Det finns idag 20 stycken Symfony-komponenter som du kan ta i vilket PHP-projekt som helst egentligen. Så gå in med komponenterna och sen har du färdig funktionalitet. Väldigt enkelt att återanvända. Och det här med återanvändning är någonting som är väldigt bra för att PHP-community. Historiskt sett så har det sett ut ungefär så här i PHP. Om man kollar på den här blåa prickarna här så är det olika projekt i PHP-community. Vi har Symfony som jobbar på sin lilla hörna.
vi har Cake, PHP, Code Igniter och så vidare. Alla jobbar sin bro och bygger samma sak egentligen. Drupal finns med där också. Och i kontrast så kan vi kolla Ruby-communityt. Ruby-communityt gör massa saker väldigt, väldigt bra. Bland annat så är de bra på att samarbeta. Så om du ska bygga webb med Ruby så har du Ruby Rails, det är det du använder. Möjligen Sinatra eller någonting annat, men Ruby Rails är det stora. Och det vi ser nu i POP-världen är att vi går mer mot en värld där vi samarbetar. Så kod som du skriver kan återanvändas av andra personer, andra projekt. Och det här har gjorts möjligt av en grupp som heter FIG, Frameworks Interoperability Group. Som är en organisation där bland annat Drupal är med, Symfony är med, Code Igniter tror jag är med, WordPress är inte med. Och den här gruppen, FIG, de tar fram standarder för POP. Olika sätt för hur vi kan skriva vår kod så att den blir återanvändbar. Så att andra personer kan ta in den i sitt projekt. Och vi behöver inte återfinna hjulet gång på gång på gång. Och den första standarden som FIG-gruppen skrev var PSR0. Och PSR0 är ett sätt för oss att definiera i våra bibliotek som vi skriver att jag har den här funktionaliteten. Och då kan andra bibliotek säga att jag vill ha den funktionaliteten i det biblioteket. Och Drupal eller POP vet väldigt enkelt hur den ska gå och hämta specifikt den funktionaliteten. Och med hjälp av PSR0-standarden på plats så har ett gäng Symfony-utvecklare bland annat ett bibliotek som heter Composer. Composer kommer Drupal 8 också använda. Och Composer är ett sätt att i ditt projekt definiera vilka beroenden du har. Jag bygger ett projekt som ska implementera den här funktionaliteten. Jag vill inte återupprepa mig och implementera en annan funktionalitet också. Jag vill hämta det från ett annat bibliotek. Sättet som man gör det i Composer, vi kan kolla på ett exempel från Drupal 8 här. Väldigt nedstrippat. Att du har en fil i ditt projektkatalog där du säger att jag require Symfonis validator. Så här ser det ut i Drupal 8s Composer JSON-fil. Så när du har den här på plats i ditt projekt så laddar du ner och installerar Composer, visar den av. Kör Composer install. Composer läser då Composer JSON-filen, ser du behöver Symfonis validator. Den går och kollar att Symfonis validator behöver även Symfonis translator. Just. Så den drar ner de här två paketen som behövs, installerar dem i en vendor-katalog och skapar en autoload-fil. Så att en autoload-fil som vet exakt vilka bibliotek som du har dragit ner och vart de befinner sig. Så allt du behöver göra, förutom att du skriver den här Composer JSON koden är att i din kod så hämtar du in autoload-filen och sen så är det bara börja använda validation-biblioteket. Så det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att återanvända kod och att du bryter ner din kod i minsta beståndsdelar, laddar upp som Composer-paket och sen kan vem som helst återanvända det. Men man behöver också ett sätt att binda ihop allt det här, att wira tillsammans alla de här små komponenterna. Och jag ljög lite grann förut när jag sa att Symfony inte var ett ramverk. Symfony har också ett ramverk i sig. Som heter Symfony Standard Edition. Så Symfony Standard Edition är ett initiativ från Symfony också. Där de har tagit alla sina komponenter, paketerat dem i ett färdigt paket. Med lite grundläggande konfiguration. Så det är väldigt enkelt för dig att dra ner Symfony Standard Edition och börja bygga webb. Du behöver inte se vilka komponenter du behöver göra grundinställningar, utan du kan börja jobba direkt. Och Symfony Standard Edition, sättet som du bygger upp din webb på är genom bundles. Bundles är ett väldigt centralt begrepp i Symfony Standard Edition. I'm gonna do this talk in Swedish actually. So if you have any questions or want to talk to Symfony later, just look me up. I'll be happy to talk. Sorry. Okay, so bundles i Symfony är ett väldigt centralt begrepp. Och det är så som vi tar de här paketen och klistrar samman dem med hur vi bygger vår webb, med vår webbplats. En bundle kan man jämföra med moduler i Drupal. Fast de kan vara mycket större och de kan vara mycket mindre.
Det är en bundle, du har oftast en bundle som du bygger hela din webbsite med. En bundle som håller ditt tema, en bundle som håller all din affärslogik, en bundle som håller alla CSS-filer och så vidare. Så när du har dragit ner Symfony Standard Edition, det du gör att du kör Generate Bundle med hjälp av Symfonys trevliga konsol CD-kommando. Den ställer ett par frågor, vad ska din bundle heta, var ska den ligga, ska du ha det här och det här. Och du trycker Enter och sen genererar den din bundle. Det du får då är en katalog som ser ut så här ungefär. Så vår SmartBook Main Bundle har en katalog med controllers, dependency injection, entiteter, formulär och så vidare. Och vi ska titta närmare på alla de flesta av de här katalogerna senare. Men vi ska börja med den mest komplexa, dependency injection. Hur många här känner till begreppet dependency injection? Andra stycken, här är det bra. Så. Dependency injection. Dependency injection är ett sätt, ett design pattern. Ett recept på hur vi kan lösa ett problem. Och problemet i det här fallet är att vi har de här små komponenterna. De har beroende på varandra. Men vi vill inte hårdkoppla dem. För nu har vi brutit isär dem, så nu vill vi hålla dem så separata som vi kan. Så hur gör vi då så att komponenten här som behöver den här komponenten, hur kopplar vi samman dem utan att den komponenten ska ha kod som säger att hämta in det här och ge mig det här. Problemet ser ut så här. Vi har en klass för ett nyhetsbrev. Så vi vill skicka ut ett nyhetsbrev till alla våra användare. Och nyhetsbrevet ska bara bli som att skicka ut ett nyhetsbrev. Den ska inte behöva implementera någon databasaccess eller någon logik för att skicka mail och koppla upp sig mot en SMTP-server och så vidare. Så nyhetsbrevet har ett beroende på en mailer och en databasaccessor. Så här i det här fullkoden, här ska man inte göra, så instansierar nyhetsbrevet en mailer och en databas. Går in i databasen, hämtar massa användare och sen drar iväg mail till alla. Problemet här är att när vi sitter och utvecklar SmartBurk, jag kör några tester och så går koden in, hämtar alla våra användare från produktionsdatabasen och skickar ut ett ful mail till dem. Det är jättedåligt. Så när vi sitter och utvecklar och när vi kör våra tester så kan vi inte använda den här koden. Då måste vi hela tiden gå in, kommentera ut och göra massa fixar och det är ohållbart. Så, vi strukturerar vår kod så här istället. Att när vi instansierar våra nyhetsbrev så skickar vi in en mailer, vi skickar in en databas. Den kommer ihåg mailen och databasen lite senare. Och när det är dags att distribuera nyhetsbrevet så kan den bara återanvända det. Så här har vi alltså injicerat deras beroenden, injicerat mailen och databasen. Och svårare än så här är inte dependency injection. Det som Symfony gör är att den tar det här ett steg längre. Hänger alla med på dependency injection ungefär nu? Lite smått. Det som Symfony gör nu är att nu vet Symfony om att nu har vi förberett en kod så att att vi kan injicera dependency in i den. Så nästa steg vi gör är att vi definierar de här beroendena i en konfigurationsfil. Så här definierar vi YAML, vi kan göra det i POP eller INI eller vilket format vi gillar. Så här säger vi att vår newsletter ska instansieras från newsletter-klassen. Den behöver en mailer och en databas. Våra mailer instansieras från mailer och så vidare och så vidare. Så här sätter vi våra tjänster. De här tjänsterna kommer att finnas i systemet sen. Och när vi har den här konfigurationen på sidan av så kan vi säga till Symfony's Dependency Injection Container att ge mig nyhetsbrevet. Så det här är allting som vi behöver implementera på våran sida. Jättelite kod. Symfony är då tillräckligt smart för att fatta att okej, vi ska skapa ett nyhetsbrev här. Då behöver vi först en mailer, sen skapar en mailer. Vi behöver också en databas, den skapar det, returnerar vår newsletter och vi kan köra distribute och skicka ut nyhetsbrevet. Så det vi har uppnått här är att det är väldigt lätt för oss att kolla på den här filen igen. Det är väldigt lätt för oss att ladda in en annan konfigurationsfil ifall vi ska köra våra tester eller ifall vi är på vår utvecklingsmiljö eller någonting att vi helt plötsligt bestämmer oss att vi vill skicka mail via Mandrill istället. Då byter vi bara ut mailen här
Och nyhetsbrevet kan se ut exakt på samma sätt som det alltid har gjort. Så nästa katalog som vi ska kolla in på. Nu, dependency injection, det är det svåraste som finns i symfoni. Så ifall ni har hängt med hittills så nu är det bara nedförsbacket. Så listeners är nästa koncept i symfoni. Och vi känner igen listeners, event listeners handlar om. Vi känner igen konceptet från jQuery, eller från våra Drupal-hookar. Som hakar in sig på funktionalitet eller på event. När det händer någonting i, när du klickar på en knapp eller när en användare loggar in så händer ett event. Och då kan den här koden haka in sig på det eventet och göra vad vi nu vill göra. Det här är också ett designmönster för övrigt som heter Observer. Så de här är direkt beroende av eventet. Symfony har återigen tagit det här ett steg längre och implementerat Mediator-mönstret. Som frikopplar ytterligare ett steg så att den som subscriber på ett event inte behöver känna till den som transmitter ett event. Men vi har en hjälpreda som står i mitten här. Så om vi kollar igen på vår services UML. Så vi har vårt newsletter här. Det vi behöver göra är att vi lägger till en tagg på den. Så att här lägger vi till en event-listen-tagg. Och vi ska lyssna på eventet Smartbook New Season. Och då ska metoden distribute göras. Så med de här fyra raderna konfigurationskod så säger vi att när en ny säsong körs, skapas i Smartbook så kör distribute-metoden på vår nyhetsbrev. Så fyra rader kod så skickar vi ett nyhetsbrev till allihopa så fort en ny säsong startas. Right, nästa begrepp. Entiteter. Det känner vi igen från Drupal. Entiteter är ett sätt att spara vår data. Allting i våra webbplatser är entiteter. Användare, entiteter, kategorier, entiteter, kommentarer, entiteter och så vidare. Entiteter har fält på sig. I Drupal så kan man implementera en... Oh, nu fick inte allting plats här. Vi ser en tredjedel av koden här. Här implementerar man en custom entitet i Drupal 7. Man kan också klicka runt såklart. Klicka runt, sätta upp sin entitet, exportera som en feature. Men så här gör man ifall man har en custom entitet. I Symfony Standard Edition så gör vi istället så här. Vi sätter upp en klass. Allting är objektorienterat i Symfony. Sätter upp en klass som heter Series. Som säger att den här ska sparas in i databastabellen Series. Och den har en titel som är sträng, 128 tecken långt. Och ni ser de här konstiga kommentarerna som står ovanför klassen och property där. Det där är annotations kallas det. Det är ett begrepp som finns i andra språk men det finns inte i PHP. Så därför så har PHP-utvecklare hackat in det så det finns i PHP typ. Det kanske kommer i senare versioner. Så när vi har de här specialkommentarerna på det här sättet så kan vi gå in och läsa metadata om den här klassen. Och genom att sätta upp det på det här sättet så kan vi säga till Doctrine att gå in och läsa metadata för den här klassen. Kör Schema Update. Där Doctrine ser hur databasen ska se ut. Det ska finnas en tabell som heter Series. Sen ska en kolumn som heter Title. Så Doctrine kollar hur det ska se ut. Sen så är en smart att gå in i databasen. Se hur det ser ut i databasen. Vad behöver jag göra för förändringar för att nå dit? Så Doctrine kan räkna ut de här förändringarna emellan. Och den kan också räkna ut förändringarna som vi behöver göra ifall vi skulle nå det här statet. Vilka förändringar behöver vi då göra för att komma tillbaka? Så vi kan dels köra uppdateringarna här och nu. Få databasen precis dit vi vill. Men vi kan också spara dem till en fil, ladda upp dem på servern och sen köra dem backa fram och tillbaka hur vi vill. Till entiteter hör också repositories. Repositories är ett sätt att hämta ut entiteter från databasen. Vi kan säga ge mig alla serier som börjar på di. Eller ge mig alla, vi kan också implementera custom-metoder. Ge mig alla coola serier som Game of Thrones eller Vikings. Vi går vidare in i controller-katalogen för vår bundle här. Controllers är jämförbart med pages i Drupal. Så allting när en request kommer in så träffar den en controller.
Kontrollen bestämmer vad som ska göras, vilken data behöver vi hämta, var ska vi skicka den datan för att renderas och sen skicka tillbaka responsen till användaren. I Drupal känner vi säkert till det här, en hook-menu. Det vill säga att alla requests som kommer in på /obc/någonting ska vi ta någonting och skicka in i MyModuleObcView. I Symfony så gör vi samma sak på det här sättet. Att vi återigen använder de här annotations för att sätta upp en route. De säger att alla requests som kommer in på /obc/någonting ska gå in i den här metoden. Här kan vi lägga till flera routes ifall vi vill ha flera sidor som kan gå till samma metod. Vi kan också bygga ut det väldigt enkelt på det här sättet. Så att vi vill ha flera stycken wildcards och vi vill att första ordet bara ska vara siffror. Så vi sätter upp ett regex-mönster där. Och det säger också att den här ska bara matcha ifall det kommer en post-request. Så ifall requesten inte matchar de kriterierna som vi sätter upp så kommer inte den här metoden träffas. Den kommer att gå vidare och leta efter en annan metod som uppfyller allting. Right, vi går in i resources-katalogen och kollar på våra views. Views i Symfony hanteras av Twig, som är ett bibliotek som är byggt av Fabian, som också har byggt Symfony. Han är en sån här galen person som Earl Miles i Drupal-världen. Twig är ett templating-språk som gör det väldigt enkelt att göra din HTML. Jag kan titta på ett exempel här. Så här är Twig-syntax där vi har en lista med episodes. Vi loopar igenom den listan, printar ut alla avsnitt som vi har i säsong 1 i det här fallet. Ifall det inte finns några avsnitt så säger vi det. Vi har inga avsnitt i säsong 1. Fördelen med Twig jämfört med att använda POP-templet är att dels är det snabbare. För det Symfony gör, det Twig gör, är att ta den här templaten och kompilera den till POP-kod som blir snabbare än den POP-kod som ni kommer kunna skriva. Det är också väldigt, väldigt säkert. Du kan inte skriva full POP-kod och det fungerar och sen inte fungerar. Utan du har tillgång till väldigt lite funktionalitet här. Bara funktionalitet som är avsett att finnas i Vue-lagret. Det var någon som sa, Twig kommer också komma i Drupal 8. Det var någon som sa inför att Twig skulle komma i Drupal 8 att just nu så ger vi våra designers en pistol och säger att hamra in den här spiken och var lite försiktiga. Och det är ju jämförbart. Så här ger vi dem en hammare istället. Då blir Mårten glad. En annan cool grej är att Twig-templatesarna kan vi skicka ut i frontenden, i webbrowsern. Och vi kan rendera dem i JavaScript. Precis som att vi kan rendera dem i POP. Så där kan vi börja blöra den här gränsen mellan server-side och client-side. Det är rätt trevligt. Nästa katalog är public-katalogen. Och när vi är inne på frontend-kod och så public är där vi lägger allting som ska exponeras för användaren. Alla våra JavaScript, bilder, CSS och så vidare. Och vi använder ett bibliotek som heter Ascetic för att hantera de här assetsarna. Återigen, Twig-syntax och hur vi hämtar in våra stylesheets med hjälp av Ascetic. Så vi ser att vi har några stylesheets här. Börja hämta in normalized CSS. Sen hämta in alla andra CSS-filer. Och sen kör vi de här CSS-filerna genom några filter. CSS rewrite, CSS embed och CSS min. Det de här filterna gör är väldigt varierande saker. I det här fallet, rewrite tar och skriver om URL-erna till bilder. Så att det blir rätt bilder när de serveras på webbsidan. CSS embed, det är ett dumt exempel där. CSS embed tar bilderna, base64 encodar dem och lägger in dem i CSS-filen. CSS min packar upp filen så att den blir så liten som möjligt. Och det vi får är resultatet där en enda CSS-fil som är så optimerad som möjligt. Ja, jag har skrivit väldigt likt. Vi tar jQuery först, sen resterande JavaScript-filer. Kör dem genom UI.js som vi sätter komprimera. Sen kör vi dem genom CoffeeScript-skriptet eftersom vi alla hippa CoffeeScript-utvecklare, eller hur? Och resultatet är att vi får en JavaScript-fil
att skicka ut till webben. Bilder hanterar den också. Vi kör vår logga här genom Opti-PNG. Får en optimerad PNG-bild. Och du kan väldigt lätt då byta ut den här bilden utan att hela tiden behöva komma ihåg att du ska optimera den. För du lägger den bara där och sätter i kontoresten. Här är några av de andra filter som finns att använda för att hantera sådana här sätt. Och det är väldigt lätt att skriva sina egna filter också ifall man tycker att någonting saknas i den här listan. Sista katalogen i resurset är translations. Jag har brottats jättemycket med translations i Drupal. Jag tycker att det gör sitt jobb, men det finns en del att göra. Symfony har löst det på ett bra sätt, tycker jag. Är det någon här som har jobbat med en flerspråkig sajt där man har engelska utvecklare som vill översätta strängar till engelska? Det börjar jag. Så problemet är att man skickar in sin text på engelska genom T-funktionen. Alla här använder ju T-funktionen, eller hur? Så du skickar in text på engelska i T-funktionen och någon vill översätta den engelska texten till engelska, så måste du installera ett engelska tvåspråk. Det blir väldigt konstigt. Eller ifall användaren är inne på svenska, det finns ingen översättning, så visas det ut på engelska. Det ser kackigt ut. I Symfony har vi istället tokens på det här sättet. Så vi har Series Follow Action. Så här är Twig-syntax igen. Det vill säga att vi tar strängen Series Follow Action. Du kan döpa den till vad du vill. Vi kör den genom transfunktionen. Sen sätter vi upp vår översättningsfil. Så att series follow action ska säga följ serien, och där vi får tillbaka en p-tag som säger följ serien. Det finns massa mer saker man kan kolla på när det gäller bundles. Här har vi post-user bundle som är ett contrib bundle för att hantera användare vid registrering och återställa lösenord och så vidare. Jag kan nämna det att det i den här repositoren med bundles och paket så finns det nu över 8000 bibliotek som du kan använda din symfoni och POP-installation. Postgres Bundle är en av de största. Innehåller en massa saker. Vi kommer inte gå igenom allt det här nu. Och det här är de komponenterna som finns i Symfony 2. Jag har highlightat de komponenter som kommer komma in i Drupal 8 nu till hösten. Så det kommer att finnas jättemycket godis i Drupal 8. Det finns mer att hämta. Och ifall ni börjar sätta in Symfony redan nu så kommer ni få en headstart och kan börja labba med alla andra komponenter som finns där. Och det, tack för mig. Några frågor? Kompass finns både som POP-version och Ruby-version. Mm, den kan köra Ruby också. Ja, precis. Yeah. Yes. Jag tyckte att Twig-token såg rolig ut. Finns det implementerat någon event handling från server side i det här klientbiblioteket? Hur menar du då? Det kan hända någonting på server, till exempel på ett meddelande. Finns det någon event handling för det? Alltså pinga tillbaka på klientsidan och se nu vad det här hänt. Precis. Nej, det finns inte. Du uppe trappan. Det vet jag inte. Det är en sektion sen om, eller jag tror en senare om plugins i Drupal 8. Så den tror jag kan vara intressant att veta. Lyssna på ifall man vill veta mer. Yes, tillbaka. Ja, jag kommer att twittra ut dem på Tobias Kostens sen efter det här. Precis. We will have the event system and
not sure actually how it will work in Drupal 8, but I suspect it's a look. So Drupal 8 has the event dispatcher. Yeah, actually, I don't know how it will work in Drupal 8, sorry. Any other frågor? Okay, tack så mycket. Okay, now we're preparing for the next.